Vill du känna likadant och vara så här taggad när du ska öppna pack? Nu ska vi öppna pack. Och eventuellt få såna här spelare. Vi får 90 plus Latoris! Men jag såg det! Så tycker jag definitivt att du ska gå in och checka playerhot.com. Ange rabattkoden Jonk för 2% rabatt. Riktigt bra sida, säljer FIFA point till Xbox One och PS4. Och det som är bra med sidan är att det är live chat på konto direkt. Välkommen tillbaka till en ny serie här på kanalen. Och jag hoppas ni är sjukt taggade på den här. Vi avslutade för några dagar sedan Zlatans väg till EM. Och ni verkligen älskade den serien. Fråga vad ni ville ha för typ av serie. Och många ville ha en likadan serie ungefär. Men kanske med en annan spelare eller med samma spelare. Så jag har tagit beslutet att vi ska köra Zlatans väg till titeln med Manchester United. Så det kommer funka exakt likadant. Men det är bara när det är rage quit så får vi två uppgraderingar. Annars är det bara en uppgradering för mål, assist, man of the match och hattrick, så är det fortfarande bara en spelare för varje. För United har inte lika många spelare som svenska landslaget. Som vi ser här på skärmen så har jag faktiskt redan 5 stycken silverspelare inne i truppen. Och det är bara för att United har bara 6 stycken bronsspelare. Och som vi ser här på bänken så har vi Grimshaw här, men han är faktiskt extinkt. Det går inte att få tag på honom, han finns inte på marknaden. Jag frågade på Twitter men ingen hade honom, så vi får skippa honom och köra så här från början. Sen har United bara 2 till silverspelare som jag har i potten här. Så de 2 kommer jag ta, men det kommer fortfarande vara bronsspelare kvar när vi går över till guldpotten. Och United har inte jättemånga informspelare och sånt, men jag ska ta alla som jag kan få tag på. Och när vi har fullt lag, det bästa laget med alla informs och sånt där, så kommer vi gå in i guldcupen igen och köra kanske slutspel i Champions League eller vad man ska säga. Förra gången så var det slutspel i EM, så vi kommer bara gå in en gång och se vart vi hamnar. Men detta laget är sjukt taggad, vi har Zlatan i United som sagt. Och en sak innan jag börjar, Romero, målvakten för United, han har ett man of the match kort som jag har lagt in i guldpotten. Bara för United har bara den här bronsmålvakten. Och så tar jag Romero som guldspelare, och sen har jag De Geas 94 rated Team of the Season som special card. Hoppas det är lugnt med er. Men i alla fall, om ni är sjukt taggade på den serien, smash gärna like-knappen för första episoden till Zlatans väg till titeln. Så går vi in i första matchen med detta lag. Ja, men då kör vi första matchen för denna serie. Kom igen United, vi möter dem med 80 energy, 69 betyg, TVS, okej, 4 guldspelare, det här ska vi nog kunna ta. Hittar vi Zlatan direkt. Oj, Zlatan i United, han gör målet efter en minut. En minut, Zlatan i United, han är stjärna direkt. Aj, kom igen, det är TVS. Åh, bra pool. Lingard, den bästa i truppen förutom Zlatan, passar till just Zlatan. Och Zlatan, vilken räddning. Vi tar och kör med lite känsla nu, Zlatan. Kom igen, få ner den nu. Kom igen, han ställer en gubbe på linjen. Men Lingard tar returen, hoppvis på Zlatan, en assist för det där. Det är 2-0 efter 17 minuter. Zlatan, och så skjuter vi. Och vi har 3-0. Det är fan för enkelt för online-singen matchen. Nästa match ska vi lätt gå in i division 1. 3-0, Zlatan. Är det en rage quit efter 24 minuter? Är det en rage quit? Där har vi en rage quit efter 24 minuter. Zlatan blir inte med efter matchen vid 7,3. Men han gjorde 2 mål och ingen assist. Så det betyder att det är 2 mål, 2 spelare. Ja, vi räknar ut det sen helt enkelt. 3-0 efter 24 minuter. Vinst i första matchen av den här serien. Så det blir faktiskt en del uppgraderingar. För vinsten får vi en spelare. För efter Zlatans 2 mål så är det 2 spelare. Då har vi 3 spelare totalt. Och sen för en rage quit så är det 2 spelare till. Så det är 5 spelare totalt. Och som jag sa tidigare, det finns 2 silverspelare till. Och de 2 har jag här. Den första spelaren är Powell, offensiv mittfältare, 69 rated. Och den andra spelaren är Keane, 65 rated striker. Så de 2 ska in i truppen. Och nu har jag guldspelarna. Alla United guldspelare som inte har special cards ska in i potten. Jag ska ta 3 styckna spelare. Så nu har jag alla guldspelare här i en pott. Ingen av dessa kort har special cards utan just målvakten som är Romero. Så ja, vi börjar direkt. Jag ska ta 3 styckna spelare. Vi tar en här, den har vi där. Sen tar vi en till som är här, 2. Och så en till, 3. Där har vi 3 stycken. 3 stycken. Vi kan börja med den första, ligger 2 stycken där. Men första spelaren är Carrick, 80 rated centimeter. Och nästa spelare har vi, då är det så mycket som Ashley Young, 80 rated vänster mitt. Och sista spelaren är då
Blint, otroated defensiv mittfältare. Bara för vi fick två mittfältare så kommer inte våra silverspelare vara aktiva i truppen. Men jag slänger in alla in i truppen så kikar vi hur laget ser ut. Så detta laget just nu, vi har alltså 4-20 guldspel tillsammans med Zlatan. Och efter den här matchen hoppas jag verkligen att vi kan få en målvakt, en mittback och en högerback så vi blir av med de här bronsspelarna. Den här serien kanske kommer kanske vara lite snabbare än Zlatans väg till EM. Men det är, ja, det är slutet av FIFA 16 så spelar nästan ingen roll. Så jag går in i match och det kommer vara Division 1 denna gång istället för en online single match. Så vi kommer rakt in i matchen. Nej, nu kör vi, kom igen match i Division 1 med i andra matchen. Mot ett brasilianskt lag med Neuer i kassen. Det är Teixeira, det kostar. Det är ett jävligt svettigt lag. Men vi har Zlatan som kan slakta motståndet. Pereira, snyggt. Snyggt. Nej. Öj, vi får straff. What, är det där straff? Straffen är 5 minuter. Kom igen Zlatan, jag har inte bytt nummer på honom. Men Zlatan, kom igen. Vi tar slänger upp han i högra krysset. Där har vi 1-0 efter 5 minuter. Zlatan Ibrahimovic i mål i andra matchen också. Nej, åh. Nej, han skjuter ribban. Fy fan vad tur. Fan vilken pace han har, fan vilken pace. Oh damn. Och bra räddning John Stones. Reda, hitta Zlatan. Zlatan hittar skottläge. Och vi har en räddning av Neuer. Reda hittar Zlatan, kom igen Zlatan. Kom igen, och så skjuter vi bort det. Och men alltså, Neuer är guden i mål. Det är alltså alltid så här ser ut. United leder med 1-0. Vi har 6 skott, 4 på mål. Väldigt, väldigt, väldigt många lägen. Killen har inte varit så jättegiftig utom ett skott i ribban. Så jag tror att vi håller i den här prestationen och aktar oss för hans pace. Så kan vi definitivt ta hem den här matchen. Nej, han gör mål. Alltså, jag var helt säker på den här skulle gå ut. What? What? Ja, men hur? Hur kan det vara så öppet? Vad händer? Vad händer? Hur kan det vara så... Vad gör snubben? Men hur... Vart är mina backar? Vi hade nyss avspark. Fan. Nej, det är straff. Nej, det är fucking straff. Skämtar du med mig? Jag trycker rund. Det är axel mot axel. Alltså, fan. Åh, rädda den här nu. Han går till höger. Fan! Kom igen nu. Kom igen nu. Kom igen, Ashley Young. Där ja. Till Lingard. Kom igen, Lingard. Ta lågt inlägg. Kom igen då, någon, Zlatan, men what? Hur kan den gå igenom sådär? Nära Daily Blind, vänstersläggan. Åh, hur bombade du där? Jag trodde det gick in. Läket, läket, ta ett inlägg, kan du lägga ett inlägg? Vi har någon där, au. Carrick vinner upp den, åh. Aj, domaren blåser av, vi torskar matchen med 2-1. Jag hade lätt kunnat ha vunnit den här matchen. Men jag ska inte gnälla för mitt mål var jävligt oklar straff faktiskt. Så jag är nöjd med 2-1 förlust. Det är inte ofta man säger att man är nöjd med 2-1 förlust. Men jag fick ändå ett mål av Zlatan. Därför ger det mig en uppgradering. Visst, jag hade väldigt många farliga målchanser. Jag kunde lätt ha vunnit matchen. Men som sagt, jag möter fullt guldlag. Det är inte alltid lika lätt att försvara och sånt här. Men om vi snackar om försvar, jag vill gärna ha en högerback, mittback eller målvakt. Så kom igen, vi har en uppgradering. The Dream. Kom igen, så jag tar en spelare här. Vem är denna spelare? Det är så mycket som Schweinsteiger, 86 rated centimeter. Den är jävligt tasty. Dock ingen försvarare. Så hoppas ni tycker det är jävligt spännande med nya serien Zlatans väg till titeln. Smash den like-knappen för denna episod och för nya serien. Så får ni ha det så jättebra, så hörs vi sen. Hej.